Välkommen till Rytmus. Här sjuder det av liv och kreativitet. God morgon, Hampus. Häng på så kollar vi. Vi både arbetar här men också umgås. Lärare, elever och också över årskursgränserna. Vi brukar kalla den här andan för Rytmusandan. Vi lägger stor vikt vid elevernas personliga utveckling som vi vet är grunden och främjar lärande. Oavsett vad du gör i framtiden så har du genom din utbildning här på Rytmus fått med dig viktiga värden som samarbete, kreativitet och nyfikenhet. Vi försöker hela tiden att göra utbildningen så mycket på riktigt som möjligt. Och därför är vi ute och spelar på olika ställen. Och vi har också våra clinics där vi möter artister eller musikproducenter som kan berätta för oss om hur det är att jobba i musikbranschen på riktigt. Att vara rektor på Rytmus, det är en fröjd. Att varje dag få vara en del av elevers lärande och se dem växa, det är fantastiskt.